Till start är eldfängde Jesper Eriksson, en riktig friskus som jobbar som gympalärare på Fryshusets gymnasium. Ja, jag gillar den här killen. Härligt att vara. Sen när jag kunde gå har jag hoppat runt som en jäkla apa och sen så hittade jag parkour. Ja, det var 2007 och så har jag hållit på med det sen dess. Oj. Det är fancy volter, det kommer inte hjälpa någonting sen. Men jag är en naturlig vinnare också, jag är bäst på allt. Det spelar ingen roll vad det är, så kommer jag alltid vara bäst på det. Jag ska bli Sveriges nästa Ninja Warrior! Självförtroendet är det i vart fall inget fel på. Nej, parkourkillarna har gått bra i kvalet. Mycket hopp och trassel som de gillar. Jag vill inte låta negativ, men det kommer bli tuffare för dem i semin. Ja, vi ser själva Jesper är hur ledig och fin som helst över femsteget. Du, jag funderar lite på badbyxorna. Tror du att han ska bada idag, Mårten? Ja, verkligen inte. Han går direkt på hoppet och upp i nätet här. Med de här sparsamma tävlingskläderna så lär Jesper Eriksson definitivt inte göra samma misstag som Rookie gjorde alldeles nyss. Sportslig pepp också från Pelle Tunnell som i förra veckans omgång. Ja, han trädde finfötterna bra här. Håll upp kroppen nu. Men grina lite illa samtidigt, va? Han liksom bråkar med nätet där. Så är ja, det är bra. Notera att han torkar av skorna här lite innan spindelgången. Det får inte bli halkigt här, för då är man körd. Ja, han vill inte bada. Han lämnar inget åt slumpen. Så tar han spjärn och har hävt sig in i gången. Han är på söndagspromenad här, Mårten. Fast det handlar om att ta sig förbi och det ser han ju faktiskt ut som han gör. Ja, det gör han. Jesper säger själv att han mest gillar att äta chips och dricka ett par bärs. Det är jag också. Jag kan ändå inte göra så där. En frivolt. Jag har aldrig sett det sig så enkelt ut. Ingen stress. Han tar in publiken och där tar han sats upp på vägen. Han... Oj! Skön karaktär där, Jesper. Verkligen. Ska vi få en liten stilstudie av Jesper Eriksson. Den här vägen, kom ihåg nu, över 4 meter hög. Men han är långt över kanten. Man har inte gjort bort sig, för nu har man grejat första banan. Så att den nervositeten av att göra bort sig som är nog den tyngsta, tror jag, den har släppt helt. Så att nu är det bara fullt ös. Medvetslös.